Wie lange bist du da? Grattis till studenten Simon! Hoppas du blir lika glad som Sture över godiset! Mm, god mat! Vad har vi där då? Ja. Vad gillar du då Simon? Jaha, du gillade det också. Jaha, det var rackaren. Jaha. Ja. Ja du, Andreas. Nu har du ätit McDonalds. Och då tänker jag att du kan inte äta McDonalds varje dag. Och då funderar jag på den här lilla restaurangen som vi har här. Där har du varit förut. Och då visar sig att där har vi en liten... Oj, jag nyckte en igång. En pizza som heter Andreas Öst. Som du gillar. Så det är klart att du ska kunna gå ner och köpa en sån. Ja, nu har vi lekt en fotbollsmatch här. Vi vill sända en liten hälsning till er jumbo, speciellt dig Simon. Misstänker att du har fullt upp med lekar och det återstår utav kvällen, tänker vi säkert. Men vi vill sända en liten hälsning till dig. Grattis! Grattis till studenten Simon. Grattis! Grattis! Vi hoppas vi ses snart, såklart. Åh, just det! Vi glömde en grej. Hej! Hallå där! Vilken är den senaste och bästa klubban ni har här inne? Det är den här, verkligen. Sånt mästerverk. Okej. Okay. Då kanske vi ska ta och prova den då? Det gör du kanske när Ola slår med den. Ja. Mästerligt. Oj. Wow. Magiskt. Magiskt. Herregud. Kan till och med jag skulle kunna slå ett slag med den? Nej, jag får det. Jag vet inte om jag vågar. Jo, kör på. Jag vågar inte. Utan luta ner. Simon, det är jättetråkigt om inte vi kunde vara nere nu, men vi kommer ju sen i höst och då ska vi ha en storslaget kalas. Men vi önskar dig supergrattis, supertrevlig studentfest och firande. Ha det så bra och att du spelar jättemycket golf. Sen i sommar nu får du lite lättare grejer att spela med, hoppas vi. Grattis till studenten Simon. Grattis till studenten, bra jobbat. Vi älskar dig.